Okej, så hitta Petra eller hitta, ja, annat folk du känner. Har du någon julhälsning till medlemmarna i kåren? Hallå, god jul. Tack. Tårtan och byxlar. Ha det bra, ha det bra. American Spin Cream. Hallå, det finns inte längre på mobilen. Nej. Det är så synd. Va? Alltså, det här konceptet verkar så över. Det verkar givande. Hitta en fettfredag. Tjena. Tjena. Har du någon julhälsning? Hälsning? Har du någon julhälsning till kåren? Nej, det har jag inte tänkt på. Hej, god jul till alla och gott nytt år. Tack, tack. Tack så mycket. Ja. Tesla, det borde finnas några eller då? Det ryktas ju om att det finns lite Petri-elever som kan köpa en bil till 1 miljon. Här har vi en redig bil man kan övningsköra i och även köra upp i. Vi rekommenderar det i kåren. Kan vi använda våra kårpengar på? Ja, alltså jag tror de ändå vill sponsra oss. Alltså, när vi blir nekade av ICA. Men alltså detta är nästan större än de skåpen på 4:e våningen. Som jag har fått uthärda hela min gymnasiegång. Varför har vi inte såna här skåp på Petri? Wow. Är det bra, Joel? Alltså, fan, jag visste inte att de sålde såna här saker på Petri. Vad typ kostar de? Småskit. Det är också en bra fråga. Jag får återkomma om priset. Otroligt vackert. Tomten försvann. Tomten lämnar oss. Han bara går och tittar på en följ. Jo, här är vi. Tjena. Där har vi missat smakor. Det var äckligt. Vi kör review på den. Nej, jag vågar inte smaka. Ja, den får 3 för sin unikhet. Men sen... Jag tycker det är en stabil 8. Väldigt god konsistens. Bra sötma. Lite för mycket kardemumma. Annars... Wow, mandel... Jag har hittat min mamma, så... Wow. Hon var inte patriot. Nej. Vi är fortfarande sponsrade av Eldorado eller någonting. Var tidigare det. Ja. Eller Willys för den delen. Nej, ja. Fast Willys är i alla fall bättre än Ica. Det är true. Sanningen kommer. Kära patrioter, vi vill gärna tacka för det här fantastiska året vi har haft. Och Amy, Neilan här, ja, har något fantastiskt att annonsera. Så nu är det hennes tur att tala. Ja, jag är då den nya elev... Eller, nej, vänta, vad heter det? Eventordförande. Eventutskottsordförande. Event... Någonting. Du fixar festen. Jag fixar eventen på Petri framöver. Nu när Nina Rina har... gott, lämnat oss. Haha, nej. Nej, men jag... Är det du kan utlova nu? Vadå? Ja, nej, det ska bli jättemånga bra och roliga fester framöver, kan jag lova. Det låter faktiskt givande. Ja, nej, förlåt. Vad säger du, Marcus? Tycker det låter underbart. Ja, men vi vill väl egentligen bara säga god jul och gott nytt år till våra fina kårmedlemmar. God jul allihopa. Ha det jättebra. God jul om jag syns. Typ så.